Hej och välkomna till Kvinnor och hälsa, eller Alexandras hörna. Programmet som 1,6 och 2,6 lägger ut varannan vecka. Ja, vi gör lite uppehåll när det blir helg förstås. Men annars så kan du titta och lyssna på spännande gäster som kommer hit och hälsa på. Och det är förstås de som är knutna till eller arbetar med hälsa på olika sätt. Det kan vara forskare, läkare, professorer, terapeuter eller andra. Och sen förstås kulturpersoner också. Och idag sitter jag med två väldigt innehållsrika och spännande kvinnor. Och det är Solveig Ekblad, professor på Karolinska institutet. Välkommen. Tackar. Och sen är det Sigga, eller Sigridur Baldersdottir, som är, ja, vem är du egentligen? Berätta. Jag är antropolog och jag håller på det är klar med min avhandling i antropologi. Ja. Men just nu så har jag arbetat med det här projektet som vi driver tillsammans. Ja. Och det här projektet är det vi ska tala om idag. Det är därför de här två kvinnorna har kommit hit. 1,6 har ju olika projekt som med olika syften förstås. Och vi vänder oss till alla kvinnor i vårt land, alla kvinnor i samhället, alla tjejer i samhället. Och vi försöker att söka upp dem som kanske på olika vis ännu inte har hittat oss eller har kommit in i samhället. Och där har vi i 5 städer nu ett projekt som går ut på, jag tror att det är bäst att du, Solveig, som är, kan man säga, hjärnan förstås bakom det här projektet, får berätta vad det handlar om egentligen. Mm. Det är så att Folkhälsomyndigheten har verksamhetsmedel till organisationer som jobbar med psykisk hälsa och suicidprevention för barn i migration. Och det har pågått då från 1 juli, fanns det medel till och med december i år. Och det vi har gjort är ju att bygga upp eller utveckla vår hälsoskola eller livsstilskurs som vi har haft, och även de här må bra-kaféerna som även blev en tillbyggnad av det här första projektet som var ett EU-projekt. Och där vi nu under hösten, Sigrid och jag, har varit och gjort intervjuer med kontaktpersoner, eller kontaktkvinnor, ja, och nyanlända kvinnor eller kvinnor som har bott här längre, för att höra vilka behov de har när det gäller att må bra och även i relation då till sina barn. Om vi då stannar lite där, så skulle jag bara säga att, för det är inte så lätt att ta in all information, för du är så kunnig och Sigrid och Sigga är så innehållsrik också, så att man får ta det en gång till. Migration, det är alltså kvinnor och barn, är det så, vi vänder oss till, som vi vill hitta och komma i kontakt med och har träffat, för att höra om deras behov, vad de tycker att de behöver hjälp med eller saknar när de nu har kommit till ett nytt land, är det så? Och ja, många precis. Av dem mår förmodligen inte så där jättebra. En del är, som du nämnde här, suicidala, alltså att vi vill ju förhindra att det går så långt, eller hur? Ja. Så att de inte tar till det värsta. Men det är ju det här då att vi ser, eller vi pratar idag om psykisk ohälsa. Det har ju varit för skam hos oss också tidigare, eller stigma. Men när vi möter de här kvinnorna som pratar om att må bra, så pratar de inte riktigt direkt om psykisk ohälsa, utan de pratar om smärta i kroppen. Man har svårt med sömnen, man äter inte, kanske möjligtvis deprimerad. Mm-hmm. Och så vi får liksom gå indirekt genom att ställa frågor för att förstå och även berätta att det är okej att få prata om de här sakerna. Mm. Så det är så vi har gjort. Mm. Och när du refererade till tidigare projekt, så är det så att, bara för att berätta för de som tittar och lyssnar, att föreningen 1,6, som är en ideell kvinnohälsoförening, vi har tillsammans med dig, Solveig, startat upp 2 gånger olika projekt. Och varför vi måste göra projekt är för att vi måste söka pengar för att ha råd och möjlighet att göra en extraordinär verksamhet. Mm. För vad vi har, Sigga, du som inte har varit med så länge, är mycket, mycket kunskap genom de medicinska experterna som Solveig och som du. Men vi har ju inte pengar själva att sätta igång uppsökande verksamhet för att då hjälpa, att driva en slags kursverksamhet för de här tjejerna och kvinnorna och deras barn. Men då har vi tidigare
haft också sökt och fått pengar. Så vi har gjort två projekt tillsammans med dig, Sol, eller hur? Mm, precis. Och det första, det handlade om, ja det var det EU-bidrag. Precis. Och då handlade det om att vi också sökte upp då utrikesfödda kvinnor, men då var det från tredje land, det vill säga som kom utanför EU. Mm, ja. Och som är anhöriga. Ja. Det är många gånger kvinnor som kommer till män som de redan är gifta med eller kommer att gifta sig med. Mm. Så. Och där har vi då vårdpersonal som har haft kursen. Där, alltså sjuksköterska, fysioterapeut, barnmorska, psykolog och läkare. 2 timmar per vecka i 5 veckor. Mm. Och där vi också hade före- och eftermätningar för att se om det hade någon effekt. Mm. Och det döpte vi till hälsoskolan, ja, eller precis, hur? Ja, precis. Och hälsoskolan var ju väldigt, väldigt framgångsrik. Jag hade ju bara nöjet, möjligheten kan vi säga, vara med några gånger. Men bland annat på avslutningen vid ett tillfälle. Och då skulle du ha varit där, Sigga, för det var så rörande. För de här kvinnorna, de var så tacksamma och glada att de hade fått gå igenom den här kursen på 6 veckor. 5. 5 veckor. Mm. Och de träffades då i mindre grupper för att alla skulle kunna prata med varandra och komma till tals och så. Under professionell ledning som sagt var. Och sen så hade vi förstås fikapauser så att de träffades och pratade med varandra och pratade med oss. Mm. Och det viktiga är ju också när man kommer utifrån ett annat land att man får träffa oss, alltså svenskorna som bor här. Mm. För att höra, hur är det att vara kvinna i Sverige? Vad har ni för seder och bruk? Och det här är en viktig poäng att ta upp. Mm. Därför att det är ju någonting som tyvärr träffar man ibland kvinnor som har varit här i kanske 3, 4, 5 år. Och de har aldrig varit hemma hos en svensk familj. Mm. Mm. Och det som också är viktigt, det är ju att det inte är patienter. Nej. Utan de är nyanlända. De kan vara patienter, men det är inte de vi söker. Nej. Men vi hade ju svårt att hitta kvinnorna. Bara för att det här var ju då en icke-obligatorisk verksamhet. Var de på SFI, svenska för invandrare, eller på Arbetsförmedlingen för att söka jobb, så var det det de måste hålla på med. Men vi hade lite olika nätverk som gjorde att det var möjligt. Mm. Och det som också var, ska jag säga, höjdpunkten, det var ju i Almedalen. Mm. När det kom en kvinna från Angered tillsammans med sjuksköterskan som koordinerade och berättade om sin dotter som då var överviktig. Åt för mycket mat, åt för mycket godis och var stillsam eller inte rörde på sig. Och där hon berättade att tack vare kursen så lärde hon sin dotter att äta på ett hälsosamt sätt. Mm. Och barnsköterskan som hon var till alldeles före uppehållet av skolan eller sommarlovet var så förvånad att dottern var på normalkurvan igen och hade inte, kunde inte förstå att på så kort tid bli normalviktig. Och då berättade kvinnan att jo, jag har gått på kurs. Mm. Så det här med att ge hälsokunskap till nyanlända, det gäller ju även män, är oerhört viktigt. Den varierar naturligtvis. Ja. Men vi ska inte generalisera, men många har inte kunskap om hur man behåller sin hälsa. Precis. Och även det här att de inte har sitt sociala nätverk med sig. I regel kan de fråga sin mamma eller syster eller kusin i hemlandet, men det har de inte här. Mm. Sen finns det en annan aspekt som också förekommer i svenska hem idag. Det är våld. Och det pratar vi också om. Och varför är det viktigt att vi träffar kvinnor i grupp? Det är ju att alla sitter i samma båt. Mm. Och att inte de är ensamma om den här utsattheten. Mm. Och att vi berättar att det här vet vi, men hur är det för dem själva? Och nu måste vi betona att vi vet ju, bara så att inte de som tittar tänker att nej, men nu, det här gäller ju inte bara nyanlända eller utrikesfödda kvinnor, apropå våld menar jag. Det sa jag, det finns ju i svenska hem också. Ja, att det finns ju hos jag menar, många, i många familjer. Tyvärr. Tyvärr. Mm. Så det är ju ett samhällsproblem. Mm. Men vikten att fånga upp det hos den här gruppen, det är ju därför att de har svårt som sagt att komma till tals. Ja. Och vi behöver ju hjälpa så tidigt som möjligt och stötta framförallt, stödja, hjälpa är inget bra ord kanske, men stödja mera. Ja. Och supporta dem så att de får möjlighet till en bättre start. Ja. Det är väl det vi vill. Ja, och upplägget är ju inte envägskommunikation utan det är dialog. Att först till exempel sjuksköterskan berättar hur det är att gå till en vårdcentral och de olika
yrkeskategorierna där. Men sen efter timmen och paus med kaffe och te och frukt så ställer de frågor. Mm. Och vi har samlat alla frågorna och publicerat också. Och de frågorna är mellan himmel och jord, kan jag säga. Mm. Ja, det var väldigt intressant det här med hälsoskolan. Och sen så har vi då det här som gör att du Sigrid, eller Siggan, kom in i bilden. Det här projektet. Och det är ju då lite annorlunda eftersom det är mera, det står också om barn. Att, och det är klart att mammor har ju barn, nästan alla kvinnor har barn. Och det är att främja och förebygga arbetet inom psykisk hälsa och suicidprevention. Återigen för att upprepa, hos barn i migration. Och då undrar jag. Nu har du varit i 5, tror jag, städer och träffat. Vi har inkluderat 5 städer. Ja. Solvi var i Kalmar och i Visby. Jag var i Göteborg och Uppsala och sen så hade vi en Skype-intervju med Malmö. Okej. Och vilka är det då som du har pratat med när du har varit ute så här, eller kommunicerat? Precis, de som vi har pratat med då kontaktkvinnor för 1,6 och 2,6 miljoner klubben. Och kvinnor då som har implementerat så kallade må bra kaféer där nyanlända kvinnor får komma och diskutera ofta med fokus på hälsa då, att de ska må bra. Och det här startade i Uppsala i slutet av 2016. Och återigen, det startade därför att vi var ju inblandade, menar jag, initiativtagare. Men namnet, det kan jag berätta, var lite kul. För det är ju ett jättebra, bra benämning, må bra café. För det är klart att när man går på café så gör man ju det för man vill ta en paus. Man vill äta och dricka någonting och man pratar gärna med någon eller sitter och kommunicerar sådär. Så att visst, det handlar ju om att må bra. Och då hade vi tankarna att vi ville göra träffpunkter för kvinnor i olika städer. Och att vi skulle ge dem lite ny kunskap. Och sen skulle vi ge dem den här sociala mötesplatsen. Och då sa hon, Mitra heter hon i Uppsala, att ja, men det är klart ska heta Må bra café. Och då tänkte vi bara, ja, där satt den. Så blev det så. Och det har ju då rullat på och runt om i de här 5 städerna och varit väldigt lyckat. Och nu är vi inne i nästa fas och då har du alltså träffat några av de här kvinnorna. Precis, både jag och Solvi har träffat och pratat med kontaktkvinnor. Och sen så har vi pratat med 22 nyanlända kvinnor och kvinnor också som har bott i en lite längre period i Sverige. Eftersom de vet hur det är att komma till Sverige och kan ge då lite råd till dem som precis har kommit till Sverige. Var kommer de ifrån? Alltså olika nationaliteter? Det var främst från Syrien och Iran. Men det var också från Irak, Burundi. Det var från före detta Jugoslavien. Arabisktalande. Precis. Det kan vara palestinier också. Ja. Och sen så pratade vi även med representanter för NBV. Som vi pratade med 4 och de arbetar med nyanlända och är intresserade också av att samarbeta med 1,6 och 2,6 miljoner klubben i det här arbetet. Det är vi väldigt glada över förstås, för det är ju så att dumt nog, men det är väl det att alla är så upptagna och har så mycket omkring sig så att man hinner inte ta reda på när man börjar att arbeta med viktiga frågor vilka andra är engagerade i de här frågorna. Kan man knyta samarbeten? Kan man öppna upp samarbeten? Och så visade det sig under resans gång då plötsligt att jo, men NBV, de sysslar med det här. Och då tänkte jag, men vad underbart. Och då är det så trevligt när det är då en utsträckt hand som säger, ja visst, vi vill också samarbeta. Det är ju oberoende av varandra i de här olika städerna. Men det som är bra, det är ju de har lokal, de har också en ungdomsförening som gör att kvinnorna kan ha med sig sina barn. För det är ju många gånger ett hinder att kvinnorna kan inte komma för att de har barn. Ingen barnpassning. Så att det är väldigt praktiskt och det är oftast i regel också centralt, deras lokal. Så att vi tycker det är jättebra. Ja. Precis. Jo, det låter ju som en eller det är som en dröm faktiskt. Så vi är väldigt tacksamma och glada över NBV och ert arbete. Men det kan vara bra att nämna att vi vill väldigt gärna samarbeta och samverka. Så är det någon som tittar eller lyssnar som tycker att men vi är inne på liknande
idéer och tankar, så hör av er till oss. Och det är bara att gå in på hemsidan så hittar ni kontaktuppgifterna på 1.6miljonerklubben.com. Mm. Där finns vi. Mm. För att vi vill så mycket, men det blir ju ännu bättre när man drar åt samma håll. Mm. Och därför är det så kul med er, tycker jag, som då en yngre och en mogen, om man får säga så. Ja, visst. En äldre, en mogen och en yngre kvinna kan mötas och vi samarbetar och det blir ju ett gott resultat. Mm. Och har ni mött, alltså hur har ni bemötts, kan jag väl säga då, båda två då, om du börjar och berätta. Hur har du, tycker att du har bemötts? Väldigt bra, och kvinnorna också, de är väldigt intresserade av att få information både om hälsa och om psykisk ohälsa. Som de sa, det här är någonting som de behöver veta mer om. Mm. Och man ser att när vi pratade med kvinnorna om Må bra café så var de alla väldigt nöjda. Mm. Och det var det här med att, som du sa, att sitta i samma båt. De känner en samhörighet. Mm. Och de ser också att andra kvinnor har gått igenom liknande saker. Och till och med värre. Så att de får... Ja, men det är någon som känner och har känner samma stöd. Då får man ju stöd, support och känner sig inte ensam. Sen är det också en annan viktig aspekt att vi i Sverige och även i andra länder, när vi pratar om hälsa hos nya länder och speciellt flyktingar, så ser vi väldigt mycket på individfaktorerna och det som har hänt innan de kommer hit. Vi pratar om olika sjukdomar. Men vi tittar inte så mycket på bemötandet människor kommer hit. Det vill säga den här sociala utsattheten. Vi vet ju att har man dåligt boende, inget arbete, dåligt med pengar, så är man väldigt utsatt och det påverkar hälsan. Så det här pratar vi om, att det här känner vi till, det här behöver vi utveckla. Och innan de blir patienter. Jo, just det, innan man blir sjuk helt enkelt. För att uttrycka sig väldigt enkelt. För att lyckas, alltså hälsa pratar vi alla om att det är viktigt. Men hälsa är väldigt viktigt för att lyckas i, som nyanländ i Sverige. I etableringen, att koncentrera sig på svenska för invandrare. Att lära sig svenska språket. Att få praktik och jobb. Det är liksom de tre viktiga aspekterna. Kan man på något sätt, det kanske inte är de frågor som ni har ställt. Jag är inte riktigt, jag har inte satt mig in i de frågorna som ni har ställt, måste jag säga. Men kan ni se någon... Jag ska säga, vissa frågor som de här kvinnorna ställer eller påståenden eller önskemål eller så, som det här är vad de flesta önskar. Det vi gjorde var att vi tog intervjuer med kvinnorna och frågade vilka behov de hade. Vi hade både gruppintervju och sen enskilda intervjuer för att få veta vad det är de behöver veta för att må bra. Ja, för att de har du, deras, nu vet jag att du inte har sammanställt och det kom ju ett slutresultat, men det är ändå så att lite smyg premiär här, eller lite förhandsinformation vill vi gärna ha. Vi kan väl säga så här att vi har sammanställt, men vi ska inte berätta riktigt kanske allting nu. Det kommer en rapport, men tidigare när vi har haft hälsoskola eller livsstilskurs, så är det två viktiga aspekter som tas upp. För det första, vi vill fortsätta. När kommer nästa kurs? Överkurs. Om det här är ABC. För de är så hungriga på kunskap. För andra, hur får vi kontakt med svenskfödda? För det tredje kan det vara, vad gör jag med min man som bara ligger på sängen? Deprimerad säkert. Tappat social status. Ser hur svårt det är i Sverige. Och mår psykiskt dåligt. Vi vet att många som kommer till Sverige idag har flyktingbakgrund. Har varit utsatt för svåra saker. Och det påverkar hälsan. Men just det här, alltså att de är kraftfulla. De vet vad de önskar och vill. Men de får inte dörren som öppnas många gånger. Och de här hindren som är kanske inte synliga. Behöver vi börja på och rucka på för att göra det möjligt att alla ska må så bra som möjligt. Sen finns en annan aspekt som vi har tagit upp i projekten. Det är att också ha en kultur. Aktivitet. Att lyssna på till exempel musik, äta mat, mannekänguppvisning eller någon läser någon dikt från den arabisktalande kulturen eller somaliska kulturen eller någon annan kultur. Att ha det lite trevligt också vore fint. Vi som är födda här i Sverige, vi åker ju ut till andra länder och vill gärna smaka på maten och
Vi har ju många restauranger idag i Stockholm och andra orter med annan mat. Ja, visst. Men att också få smaka på det här goda från kulturen. Det har vi som mål i nästa projekt. Alltså om vi ska nu få pengar som vi får höra om i slutet av januari, så har vi lagt upp detta. Att ha en kulturafton. Ja, vad roligt. Ja, förutom då att vi ska presentera i Almedalen. Och kanske de vill eller behöver få en guidning, tänker jag. Eller en lite förklaring på vad det är för konstiga seder som vi har i vårt land. Jag menar bara att man tillsammans då säger att jo, anledningen att vi skålar. Anledningen att vi har sill eller att vi har vad vi nu serverar för någonting. Det är därför att och så vidare. Och berätta lite om det. För jag menar, annars så kan det ju bli bara att de skrattar åt våra konstiga seder och inte förstår. Det är ju så om man inte vet bakgrunden. Och då tar du upp en väldigt viktig aspekt, det är att det är dialog. Nu har man ju samhällsinformation 60 timmar enligt lag. Men det är ju regel enkelriktat. Så man har inte möjlighet att ställa frågor man inte förstår. Tänk alla ord och begrepp som vi har som man ska träna sig det på. Är så att det är intressant, för att vi såg ju Ylva Johansson som gjorde det här utspelet. Där hon just talade om den här samhälls... Vad kallas det? Information. Information, ja. Att den måste bli bättre. Och där är ju då någonting vi kan skicka med och säga att mer av den här tvåvägskommunikationen. Så att det inte bara blir att man lyssnar på någon, utan att man får ställa frågor och diskutera. Ja. Och då behöver man ju vara i mindre grupp och inte 40, 50, 100 stycken som det kan vara. Ja. Det är klart, det kanske kan vara svårt, men man kan ju dela upp en grupp i ett rum så här prata tillsammans. Absolut. Så det skickar vi med, att det är viktigt. Och att vårdcentralerna går ut till nyanlända där de befinner sig och pratar om hälsa och förebyggande ohälsa. Att gå ut var 50 vecka, 2 timmar är inte så mycket. Men det behöver ju upphandlas antagligen och sådant idag. Ja, hur menar du går ut? Ja, alltså, var finns nyanlända? De är på SFI i regel. De är på Arbetsförmedlingen. Eller hemma. Eller i föreningar. Vi ska inte sitta här och vänta att de kommer till oss, utan vi ska gå ut. Möta där de är. Just det. Och vad kan vi, då tänker jag 1,6 och 2,6. Vad kan vi, jag menar nu, göra mer enligt Sigga och Solveig? Ja, jag tror på det här idén med kontaktkvinnor. Att möta nyanlända på de olika orterna. Det är 27 orter som kontaktkvinnor är. Vi har också medicinska expertgruppen. Där vi nu kommer att planera i alla fall, om vi får pengar. Att filma små webb-tv-filmer om folkhälsa. Om diabetes, om hjärt- och kärlsjukdomar. Även om att må bra, det vill säga psykisk hälsa. Livsstil, och så vidare. Livsstil, nutrition. Just. Och att kontaktkvinnor kan ha det även med sig i de här grupperna som vi ger kunskap till. Och så gärna, tror jag, i kombination med lite rörelse också. Ja, och det har vi haft på alla kurser. Och vi har frågat de nyanlända kvinnorna, när under de här 2 timmarna vill de ha avslappningsövningen som vi lär ut. Då säger de innan vi går hem. Och då kan vi ju tolka det på olika sätt. Men de skrattar. Det finns väldigt mycket skratt. Bara det här när fysioterapeuten kommer och pratar om smärta. Så är det många som säger, jag vågar inte röra mig för då går kroppen sönder. Och hur vi dammsuger och så vidare. Och gör olika rörelser. Det är väldigt mycket skratt i rummet. Ja, men det är ju fantastiskt. Jag tänker att det kan ju bli jätteroligt om man då har olika typer av dans till exempel. Ja, visst. Man lär av varann. Ja. Jag menar, vi kan lära oss lite magdans och vi kan lära dem lite schottis. Och så kan det bli jätteskoj. Ja. Men sen är det också så att vi har det här någon effekt. Och då har vi ställt frågor innan och efter 6 månader. Dels hur de mår och hur de mår efter. Och vi kan inte se någon orsakssamband naturligtvis. Men i de intervjuer vi har haft så säger de ju tack vare hälsoskolan eller livsstilskursen så mår vi bättre. Jag kan ge ett exempel. Det var en kvinna som berättade att hon var ute och gick med sin man varje morgon eller förmiddag
och hans kolesterolvärden har sjunkit enligt sjuksköterskan på vårdcentralen. Mm. Så man kan se att man kan påverka sin hälsa själv. Just, och många tror inte kanske heller det. Mm. Men om vi får verktyg så går det. Mm. Och apropå det här suicidprevention hos barn, så tänker jag rent konkret då, hur vi läser ju och vi hör ju på nyheterna och så om barn som ju tyvärr inte klarar av den här tillvaron. Mm. Vad har ni att säga där? Ja, vi brukar ju först säga så här, förutsättningen för att barnen ska må så bra som möjligt är ju att föräldrarna mår bra. Ja. För det andra så pratar vi med mammorna om signaler, hur man kan tidigt upptäcka om barnet mår dåligt. Det är många gånger stora krav på barnet att det ska fungera i skolan, få bra resultat. Föräldrarna har kommit hit på grund av att barnet ska få en bättre framtid. Mm. Det är det man har som mål. Man själv lämnar sitt men hoppas på barnen. Och då kan stressen bli alldeles för hög. Så vi ger sådana exempel och hur man i dialog kan berätta för barnen sedan. Mm. Det har vi också erfarenhet utav att i de här kurserna så vet vi att kvinnorna är väldigt starka i hemmet. De går hem och berättar. De har kurs hemma med familjen och släktingar. Och de har Skype också med sina släktingar i hemlandet. Om vad de har lärt sig. De får PowerPoint-presentationen i pappersform. Och de tar det med sig hem. Det är på svenska, men de skriver ju på arabiska eller vilket språk det kan vara. Jo, så de fortsätter och ger kunskap. Ja, det är ju strålande. Ja. Det är ju underbart hur det kan fortplanta sig och hur det blir ringa på vattnet, som vi säger. Det är väldigt bra att veta. Och roligt när det har effekt. Så att det bär framåt. Mm. För det är det vi vill. Och just den här dialogen, att hjälpas åt. Och jag skulle vilja se mer av, nu valde vi 5 städer. Mm. Det är klart man skulle önska då dubbelt så många. Mm. Eller hur? Mm. Städer. Dubbelt så många som kunde engagera sig och skulle vilja engagera sig. Och jag tror att viljan finns. Mm. Mm. Och då kan det vara bra för att veta att vi håller på och skriver en handbok till kontaktkvinnorna. Som, om de är intresserade, kunna genomföra tillsammans med vårdpersonal den här hälsokursen eller livsstilskursen. Ja. Det är ABC. Mm. Men man behöver ju verktyg. Och såklart. En del kanske är rädda eller osäkra. Och då kommer vi att ha en kursdag först. Mm. När vi har fått pengarna som vi hoppas vi kan få. Mm. Och, kommer det att vara då i olika städer? Nej, vi kommer att, som vi har skrivit, så är kursen här. Kursdagen. Och sen så kommer vi att ha uppföljningsmöten med kontaktkvinnor och kvinnor som går på kursen, beroende på hur mycket pengar vi får. Mm. På olika orter så att vi kan åka runt. Ja, och sen kan man ju, jag glömmer ju det, den här nya tekniken. Man kan ju köra som du sa, Skype-möten. Ja, ja. Man kan ju ha kontakt med varandra ändå, även om man inte är geografiskt i samma rum så att säga. Så bra. Ja. Det låter ju jättekul. Då håller vi tummarna för att vi får de här pengarna så att vi kan utveckla projektet vidare då. Yes. Om jag tänkte ju säga, vad har ni för önskemål, om man nu får önska, glöm alla hämningar och bara säga, jag önskar sig, du får börja, Sigrid. Ja, vad önskar jag mig? Ja, jag tänker apropå det vi nu pratar om här. Mm. Ja, men jag tror att det finns ett behov som vi såg att, som vi kanske inte heller nämnde det här, att tanken är att vi kommer ha då cirkelträffar som kommer att vara 5, och det kommer vara på fokus på vad kvinnorna känner att de har behov av att veta. Så jag tror att min önskan är att vi får pengar för det här projektet så att det kan fortsätta, så att kvinnor kan må bra, för att om kvinnorna mår bra så mår barnen bra. Och det är just det många påpekar också. Och som då också du kom in på, att det är ju i regel, inte alltid, för att det finns inte mamman där och kvinnan där, så finns det ju män också som är kompetenta och duktiga. Men i regel är det ju kvinnorna av tradition och hävd som är navet i familjerna. Och därför är det ju viktigt att vi verkligen satsar på att bygga upp kvinnorna och hjälpa och stötta dem. För att de i sin tur ska orka och klara och tycka att livet är roligt och trevligt även i ett nytt land. Här säger du något viktigt. Det har ju varit olika ansökningar.
där det har varit specifikt till kvinnor och inte män. Men jag ser ju som oerhört viktigt att männen också blir inkluderade. De är intresserade utav hälsan hos sina fruar eller som de, ja, eller de anhör. Ja, absolut. De känner att det här är viktigt för hela familjen. Inkluderar männen? Absolut. Jag brukar ju få frågan, så du har kvinnor för sig och män för sig? Ja, tyvärr säger jag. Men i mån av plats så kommer männen med. För det handlar om ansökningspengarna och så vidare. Men männen ska med. Vi bor ju, lever ju i ett demokratiskt land. Men jag trodde att många kvinnor inte fick eller skulle få lov att gå på kurser eller träffas på grund av kulturella eller religiösa regler. Om det är så att det är andra män med i rummet och så. Nej, jag har inte den uppfattningen. Nej, vad bra. Men det är ju klart att vi behöver träffa kvinnorna eller familjen så tidigt som möjligt. Mm. Men min önskan det är att alla myndigheter eller aktörer i Sverige som politiker inte minst förstår vikten av hälsa, speciellt psykisk hälsa och att det inkluderas i mottagandet. Nu är det bara arbete och det är inte så bara, men arbete, man ska in i arbetslivet utan att man tänker på hur människor har det och hur man mår. Jag menar, det vet vi ju alla. Det är ju därför vi ser så många som sjukskriver sig. Mm. Att man orkar ju inte arbeta om man inte mår bra. Men det är ju de som redan är i systemet. Den målgrupp vi pratar om, de kommer inte in i sjukskrivningen. Men jag menar, där har vi ju ett bevis med det. Ja, för absolut. Hur viktigt det är att vi börjar i förebyggande syfte. För att man inte ska få ett ännu större tal. När dessa kvinnor och män kommer in i systemet. Mm. Som då inte heller orkar arbeta. På grund av att de inte mår bra. Mm. Och då är det mentala, ofta psykiska hälsan som det handlar om. Mm. Så här ser vi ju hur viktigt det är det här förebyggande. Så ja, då har vi tagit emot era önskemål. Mm. Och väldigt spännande att höra om det här projektet. Och jag är så glad att vi 1,6 tillsammans med dig Solveig och med dig Sigga. Att vi nu peppar en... Att vi fortsätter och bygger ut det så att vi kan komma till ännu bättre resultat genom att vi når ännu fler kvinnor och män. För det är klart att på sikt, det brukar jag ju jämt säga. För det första vill jag påminna alla som tittar om att männen är välkomna som medlemmar i 1,6-klubben. Vi exkluderar ingen. Alla, bara man har fyllt 18 år, får vara medlemmar hos oss. Huvudsaken är... Att man tycker att det är viktiga frågor. Just det här med vår hälsa. Mm. Och hälsa är ju så mycket som sagt var. Men med det så vill jag tacka er för att ni kom. Mm. Tack. Och så hoppas jag att vi träffas igen. Om ett par veckor. När det kommer nya spännande gäster. Till dess så får ni ta hand om varandra. Och man kan gärna skriva in hashtag Alexandras hårna. Och så finns det mer att hämta där. Hej då. Tack för idag. Mm.